Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Heavy Metal Hiking. Idag ska vi titta på något som är något av en modern klassiker. Och kanske en kniv jag borde ha tittat på för länge sedan. Jag har haft den många år. Har använt den ganska sparsamt av ett eller annat skäl. Men nu är det i alla fall dags för Moras ultimata bushcraft-kniv. Mora Garberg. Här i rostfritt stål. Men Mora Garberg gjorde ju svenska Morakniv en rejäl satsning på bushcraft och överlevnadssektorn av knivanvändarna. Garbergen kallas ofta för Moras första fulltångerkniv, men det är väl en sanning med modifikation eftersom i alla fall KJ Eriksson, som är en del av det som sen blev Morakniv, i alla fall har några jackknivsvarianter med fulltånge. Garbergen går att få med ett blad i antingen kolstål eller i rostfritt stål. Och på tiden jag köpte min Garberg så spesade man även vilket rostfritt stål det var. Det var 14C28N från Sandvik. Och det var ju en av grejerna som skilde Garbergen mot sina lillebröder så att säga, som ofta hade sitt rostfria stål i 12C27. Lite spesar. Kniven är 22,9 cm lång och bladet är 10,9 cm och som sagt ett fulltångeblad. Vikten är 207 gram. Bladet kan som sagt fås både i kolstål och i rostfritt stål och handtaget är i polyamidplast. Tjockleken över ryggen är 3,2 mm. Gillar utsikt men jag är samtidigt lite höjdrädd, så det här är ju ingen höjdare för mig. Även om det är en höjdare samtidigt. Garbergen har ju det här multimantfästet, om man nu väljer att köpa den med den naturligtvis. Det är praktiskt, man kan sätta det i mole och på lite, ja, man kan fästa det lite var som helst. Jag tycker dock att det är lite klumpigt. Ursäkta. Men det funkar, men ja, det är en lösning. Mycket kardborre inblandat. Men man kan ju ta den och sätta även i en bältloop, så det funkar ju bra. Och man får ju med både bältloop och multimountfästet om man nu väljer den här lösningen. Här hänger den ju fint och lågt i slidan. De är inte så roliga de här slidorna, men ärligt talat så jag är inte jätteförtjust i multimounten, men just de här slidorna tycker jag är jäkligt bra. Och den här passar ju i Kansbolls slida också, det är samma slida. Och den är ambidextriös, så funkar både för vänster och högerhänta. Riktigt bra slida. Synes ganska kvistig bit här. Torr dock. Det är en riktigt tuffing Garberg. Det får man ge det. Inget man behöver vara rädd om.
inte det bästa mothållet där. Här blir kvistarna. Se hur det går om vi ger oss på kanske lite lättare trä. Okej, perfekt. Mora Garberg fungerar riktigt bra att klyva ved med. Både grövre och lite finare. Den håller inte på att dra iväg och dummar sig allt för mycket när man kommer ner i storlekarna heller. Så hyfsad kontroll. Det är ju en Scandi grind, så visst lite snett kan det gå, men absolut en bra kniv till det här. Här funkar den ju också bra. Man vill ju gärna ha tummen här för att inte råka glida ner på bladet dock. Utåtstickande tangen här är ju skarp för att kunna dra rullstol med den också. Det är ju inte jättebekvämt, det kan man ju inte säga. Annars är ju handtaget på Mora Garberg en riktig höjdare. Riktigt bekvämt. Den är ju bara i så här hård plast, inget så här gummerat som till exempel kampsbollen, men mycket bra och funkar åt båda hållen. Som sagt, den utomstickande tangen kan ju vara lite obekväm ibland. Men den har ju sina fördelar den också. När det kommer till feathers är det här en kniv jag inte riktigt kommer överens med. Jag får inte till de här riktigt fina jag vill ha. Hur jag än försöker kan man väl säga. Det jag har lyckats med det är väl någon gång att köra den här metoden, men det är också lite då och då. Här är naturligtvis en vanesak. Så kör man med den här kniven exklusivt kommer man väl få till det förr eller senare, hoppas jag. Men jag har inte lyckats vänja mig in riktigt med den här. Jag vill ju gärna skära ner med sin Scandi och ja, lite svårkontrollerad. Sen är den ju uppenbarligen inte värdelös på det här
Det blir ju hyfsat faktiskt, får man väl säga. Och som sagt, alla knivar är lite olika, så använder man olika knivar då och då så påverkar ju det också. Men ja, helt okej, men det är inte, jag är inte riktigt vän med den. När det kommer till att arbeta med färsträ är ju Mora Garberg föga förvånande en klippa med sin Scandi. Det här är lite dess rätta element. Det här är inget jag är så van vid. Det är inget jag brukar använda mina knivar till speciellt mycket. Men visst, det blir en liten näbbklika eller vad man ska kalla det till slut i alla fall. Och kniven funkar bra. Jag är så där på det. Den vassa 90-graders ryggen kan ju göra att den upplevs som lite obekväm att jobba med. Matmässigt får man ju ta med att det är en Scandi grind och därför lite klumpig, men jag tycker allt att den funkar helt okej. Trots det, men visst det klyver lite, så är det. Men för den här typen av kniv tycker jag den är absolut okej. Lite mjukare och den här var väldigt vattnig. Som sagt, det här är ingen ultimat matkniv, men det funkar väl hyfsat i alla fall. Det här var den ingen vidare på dock. Men. Ljudet av en havsörn över motorvägsbullret lockar såklart, även om det inte blir mycket på film. Med sin skarpa rygg skrapar den såklart kungligt. När det kommer till att använda kniv med ferrorod så är det här den ultimata kniven för det. Den har en extremt vass rygg.
Om man undrar över mina initiala lite negativa åsikter om Mora Garberg, så var det främst för att, se om det syns, men den var mycket, tycker jag, ojämnt slipad. Det är jag inte van vid med Mora. Och sen chippar den en hel del i stålet. Jag vet inte om det är lite hårt härdat kanske. Jag har väl lyckats slipa bort det värsta så det syns inte så mycket. Men det känns som man drar nageln mot äggen. Med spetsen sedd ovanifrån ser man att slipfasen börjar mycket tidigare på ena sidan. Och äggen blir ju mycket grundare på ena sidan än på andra då. Ja, det spelar ju ingen roll för användandet av kniven, men ser inte så kul ut. Allt i allt tycker jag nog att Mora Garberg är en riktigt trevlig allround, eller kanske bushcraft-kniv. Jag är inte så bushcraft jag med, men det är en trevlig kniv som funkar till det mesta. Jag älskar den här mycket skarpa ryggen på den. Den är ju dock inte jättebekväm när man täljer såklart, men det är ju vissa uppoffringar man får göra så att säga. Man kan ju såklart slipa ner den där man brukar ha sin tumme när man täljer den, men jag föredrar knivar med en skarp rygg. Så är det. Men det är en preferens upp till var och en. Jag har blivit lite mer vän med Mora Garberg faktiskt. Det är fortfarande inte den ultimata kniven tycker jag inte. Och den är väldigt omtyckt, men och det är med rätta. Jag lägger väl med lite. Jag gillar den, men är lite kluven till den. När det kommer till att fixa trä, helt fenomenal. Feather Sticks funkar säkert en vanlig sak mer. Jag har ju gjort ganska mycket med det, men jag får det inte riktigt att funka, men jag får det att funka hyfsat. Täljning, helt okej naturligtvis med sin Scandi. Fixa mat, ingen jättehöjdare, men det funkar absolut. Så som en allt-i-allo-kniv tycker jag att den är en bra kniv och något av en fullträff av Mora i alla fall. Det får man säga. Så skulle jag rekommendera den här. Om man hittar en, kanske inte till fullpris, men på rea absolut. Ja, så är det. Men alla knivar har ju blivit vansinnigt dyra, så Mora kanske inte har gått upp så jättemycket, men fortfarande lite för dyrt med runt 1000-lappen för den här tycker jag. 700 spänn, absolut. Lite chili. Oj, lite sa jag, inte mycket. Då tackar jag för titeln på Heavy Metal Hiken för den här gången. Med en liten titt på den moderna klassikern Mora Garberg alltså. En kniv som är en helt schysst allround-kniv och som jag skulle rekommendera om man hittar den till ett hyfsat pris. Men som kniv, inget fel, lite för högt pris. Och med de orden så säger jag en tack för att ni tittar. Det är jättekul. Så hoppas jag att vi ses nästa gång igen i skogen. Hej då!